Vi går vidare till nästa fråga. Nästa kommun. Jag har också hjälp här av Johannes Samuelsson som filmar idag här inne i Gripsholm. Vi går vidare till nästa fokusområde och nästa kommun. Nu är vi i Strömstad. Vi är uppe vid gränsen, vi har gränshandeln. Här handlar det om infrastruktur och kommunikationer. Väldigt viktigt. Vi valde ut Strömstad just för liksom den förflyttningen av människor, för folk. Man har också en nybyggnation här i framtiden kring E6an är det som går där. Här ser jag Morkullan. Här tar jag ett citat från James och Lahti som definierar vad menar vi med hållbarhet? Vad menar vi med en hållbar infrastruktur? I ett hållbart samhälle är människor inte utsatta för förhållanden som systematiskt undergräver deras möjligheter att tillfredsställa sina behov. Och vad är våra behov egentligen? Vi ska se vad de andra säger. Här är lokalpolitiken i Strömstad som säger så här. Framtiden tillhör dem som vågar. Och samtidigt också den här kanske rädslan som vi har som människor som jag tycker GTBRG har fångat upp i ett av sina jättemånga samtal kring regionen. Jag är rädd att gå för långt ifrån min egen kontorsstol. Jag är rädd att någon ska ta den. Framtiden och visionen är också ett skrämmande paket. Jag såg någon undersökning nu där man kollar på att de länder som utvecklas mest är också de vars lycka har gått ner lite grann. Det är också jobbigt för oss människor att hela tiden befinna oss i den här framtiden, visionen i de snabba förändringarna också. Det skapar både rädsla och det skapar också samtidigt en tillhörighet. Framtiden tillhör de som vågar. Men den här tycker jag ni ska kolla vidare på. Marie Curie fortsätter prata och folket och visionsdokumentet pratar också. Vi kan säga det citatet, jag tycker det är väldigt fint. Kortare restider ökar tillgängligheten till arbetsmarknader och utbildning. Både i och kring Västra Götaland, vilket gör regionen rundare. Jag tycker det här fint just att regionen blir rundare. Jag tycker det är också ett gulligt begrepp i alla de här ganska hårda tankarna kring infrastruktur, kring förflyttning av gods och varor och tjänster och människor i vår region. Så känns det också skönt att vi ska just bli rundare. Vi ska liksom mötas mer och det tror jag verkligen. Om vi kan använda den infrastruktur som går genom Strömstad, att kanske inte bara köpa liksom snask och kött och blöjor som många norrmän gör till också kanske någonting mer, till att just träffas och mötas och göra oss själva liksom rundare. Det tror jag också är bra, socialt rundare. Yes, så vi säger hej då till Strömstad och går in i den sista kommunen. Och det är det här vi är här nu. Här har vi Göteborg, staden som vi hör utanför konferensrummet här i Gripsholm. Fokus är kunskap, ett av fem fokusområden. Här har vi försökt bygga upp Göteborg, här ser vi Poseidon, som också den här gången har fått lite konkurrens här, om man kollar riktigt nära. Här är andra små Poseidon. Jag tyckte också det känns intressant att ta in att hur man berättar någonting. Poseidon är inte bara den här fina skulpturen som står på Götaplatsen, utan det är med liksom andra konstiga män som står i olika liksom ganska aggressiva och liksom kraftfulla miljöer här. Är det en stackars båt som Poseidon försöker liksom ha ihjäl, och här händer någon sorts liten kvinna där också. Vill ni se bilderna lite noggrannare också, det kan vara svårt så här på videon, så gå in och kolla här på hemsidan så ligger de också som stillbilder. Och här tycker jag det är fint, här har Morkullan lånat ett citat från Wikipedia och det handlar om filosofi, eller om de fem elementen. Många filosofier och världsbilder har en uppsättning av klassiska element som anses återspegla den enklaste väsentliga delar och principer som allt består av, eller på vilket konstitutionen och grundläggande behörighet någonting grundar sig på. Visionen har till exempel tre dimensioner, fyra perspektiv och fem fokusområden. Och här nere har vi just Västra Götalandsregionens en sammanfattning av det goda livet med de tre dimensionerna, de fyra perspektiven och de fem fokusområdena. Och jag tyckte det kändes intressant när jag läste det här citatet om egentligen, alltså det här handlar om elementen som jord, eld, vatten, luft och vind. Så det är också någonting att vi har alltid, människan vill ju skapa ordning, vi vill ha översikt, och för kanske 300 år sedan så skulle ett visionsdokument antagligen sett ut på det sättet. Hur tar vi med alla de fyra elementen? Hur tar vi med liksom eld och jord och vatten och vind i vårt visionsarbete? Det är också ett sätt att skaffa överblick, att skaffa kontroll, att skaffa liksom en förståelse av den här platsen. Och jag tycker att hela det här visionssekretariatet Morkullan handlar om det. Hur kan vi bringa ordning i någonting som är irrationellt?
Det finns ju liksom i alla fall några sociologer som hävdar att människan är en irrationell varelse. Så hur många system, hur många visioner, hur många tankefigurer vi än bygger upp, så kommer vi liksom spräcka dem, för vi är människor. Vi älskar, vi hatar, vi går på bio, vi käkar popcorn, vi lagar mat, vi skaffar barn, vi cyklar. Vi gör ju massa saker som är irrationellt. Vi får för oss saker, vi blir liksom i affekt, vi blir glada, vi blir ledsna och sådär. Jag tycker också att det då kändes intressant att på något sätt liksom ladda det, den här skissen med liksom andra platser. Och här i när visionssekretariatet Morkullan landade i Göteborg, så ser man också att hon har landat. Här ser vi de fyra elementen i västerländsk filosofi. Här ser vi också de fem elementen i Kina. Här ser vi också de sju olika kraftcentrum man brukar prata om inom yoga, som också försöker beskriva hela människan. Och det man säger skulle jag nog säga, vi ska välja ut någon. Här har också GTVG gjort ett jättefint citat. Religion, nej jag menar region. En religion med välutbildade befolkning är attraktiva, drar till sig investeringar och utvecklas snabbare. Så jag tycker också finns skillnaden mellan att tro på någonting, att liksom skillnaden också mellan de här två orden, region och religion. Det är spännande. Men den sista då bilden som gåvan är, det är liksom det femte fokusområdet. Som jag gjorde någon sorts beslut, men det kanske också är just det som är viktigast, eller det som är det största, och det är just hälsa. Så egentligen kan man säga att det är en sammanflätning av alla de fyra olika andra fokusområdet. Näringslivet, kunskapen, infrastrukturen och kulturen. Och någonstans där tänker jag just hälsan är. Hälsan är så otroligt viktig, att vara vid god hälsa eller ha just ett gott liv. Ja, det här var en sorts förklaring kring visionssekretariatet Morkullan och den här bildvärlden som jag byggt upp på mitt köksbord. Jag vill tacka GTBRG och Johannes Samuelsson och även Västra Götalandsregionen för den här fantastiska möjligheten, och även Tilt som har gjort det här möjligt. Och tack alla som har hjälpt mig på vägen också med att realisera min kanske liksom kaotiska och kanske något, vad ska man kalla det? Vad var den som sa ett så fint flänga bild av Västra Götalandsregionen, men jag hoppas att det kan vara i alla fall ett litet liksom strå eller en liten tråd i det kommande liksom vävandet av alla de trådar som finns här i väven Västra Götalandsregionen. Så tack så jättemycket, och tack regionen för att jag fått delta som konstnär på den här visionsdagen och göra de här visionära små iscensättningarna av regionens det goda livet. Tack så mycket.